Hur äcklig var hon? Hur jävla äcklig som helst. Jag har fan inte, alltså... Han var nästan inte, alltså jag har lagt märke till den äckligare. Inte vet jag varför, men alltså... Så kan jag se jävla snygg. Pannan exploderar. Sexan. Fy fan vad äckligt det var. Akta dig jävla tjej! En gubbe täckte. Akta! Jag blev kopad. Kopad. Då var jag... Ja, kanske. Beskriv en människa. Alltså jag tänker mig... Alltså... Hon måste må dåligt. Jag tror det. I don't know. Ja, man kan inte vara kul att se så på överhuvudtaget. Nej. Mår du dåligt? Ja. Jaha. Men då var hår på kuken ännu. Ja, man vet aldrig. Då var man inte. Oj, tillbaka. Den är jag som sitter. Det blir nog inget sånt för dem. Ja. Som mogna kommer de aldrig bli. Småfottor.